I dagens video är vi här med mer Forre med Troxy. Så vi ska köra lite Fortnite tillsammans med Troxy. Och Troxy, det är en sak jag inte har berättat för dig. Om du lyckas få 8 kills så kommer jag gifta alla V-Bucks som jag har på mitt konto till dig. Oh. Och jag ska vara helt ärlig, jag har faktiskt inte ens kollat hur mycket V-Bucks jag har. Jag har ärligt inte någon koll alls. Jag hoppas det mycket. Ja, jag ska vara helt ärlig, jag har faktiskt ingen koll. Jag kom på idén nu när vi hoppade ner från bussen. Okej, men då måste du vara min protector, så får jag killstilla dig. Du ska alltså killstilla mig, är det det du säger? Yes, det är tanken. Jag tänker om jag tar dina kills istället då? Nej, det är inte okej. Okej, Leo, då har jag en utmaning till dig också. Ja. Yeah. Du får bara använda gröna vapen. Vadå bara gröna? Allt i inventory ska vara grönt. Okej. Vad i hela, vad är det här? Ni som tittar på dagens video, glöm inte att gå in i itemshoppen och klicka in koden GuldDearshot. Let's go, kanske igen. Okej, jag tror det kan vara folk här. Nu får du protekta mig. Är folk här? Ja, det är på taket. Ett uppe. Oh, en grabb är jättelåg. Ja, 60 taggar. Ja, Leo, kom in hit. Vi går in. Aj, oh! Oh. Vad i hela? Jag har noll mats. 29 på han. Mannen, jag har noll mats. Frag, fotbollskrin inte, ett uppe. Oh shit. Ej, de är uppe i taket. Ja, de är här. Ja, han är där. Han är han verkligen slår. Ja, jag tar han. Åh nej, jag tror du... Vänta, landar du på en annan? Oh my god, vi hoppar på olika personer. Han är ett uppe. Knock. Bra, bygg inte, bygg inte. Jag har tre uppe. Jag har noll mats. Ej, de tog launch pad ju. 30 block. Ja, ska vi pusha han? Ja, fast jag är jättelåg. Vi kan landa på han. Landa på han samtidigt. Vart är han? Ja, oh, han är där. Ja, nej, fan, jag ska hitta honom. Haha. Vi spelar här. Ja, det gör jag. Kör på flera här. Jag vet, det är aj! Aj, aj, aj. Men det där X-kaliber är fett OP. Okay, men vad kör du? Jag har splash. Nej, jag har såhär shaggag. Shaggag-grej. Då kan vi dra från dem då. Ja, jag tycker vi ser lite tryhard ut. Landa på lock. Crack. No. Nej. Ah, jag kan inte bygga, Va, oj, jag dog samtidigt. Två kills. Zonen kommer, vi måste springa direkt. Vi tar launchpadden direkt. Vi tar launchpadden. Oj. Ska jag landa på berget? Eller var ska vi? Landa inte där, för då kommer du halka av. Det är folk här också. Va, de är här. De är på tak, de är här uppe på berget. Va, är de? Kom, ja, jag tror det. Vi springer från baksidan upp på dem. Akta, de står där. Va? Oh my god. Okej, Leo, det här är ingen bra läge för oss. Det här är jätteilla, Har du hammare? Nej, det har jag inte. Okej, jag kommer skjuta iväg dig, okej? Ja, gör det. Oj, det var inte berget. Ja, det är lugnt. Jag springer. Bara fly. Va? Hur tog jag där, Leo? Jag vet inte, jag kan hjälpa dig. Kom här, under. Okay. Sitter om du kommer. Om du restar då är det bäst. Ja. Okej, de står där uppe. Nej, de kommer. Nej, det var en sekund kvar. Okej, jag tycker vi kör en till match och du får samma utmaning. Får 8 kills så får du alla mina V-Bucks. Och jag kommer inte kolla hur mycket V-Bucks jag har för jag har ingen aning. Vi får se det efter matchen, okej? Okay? Yes, hörni, då var det dags för game och så. Alltså nu, jag frågar, alltså kan man simma ut hela vägen till kanten av mappen? Ja, jag gjorde faktiskt en TikTok på det. Kan man göra det? Nej, det kan man inte. Det finns en barrier typ där, kolla. Oh, okej, okay, vi har lite lag med oss. Inte jättemånga. De landar på mig. Va? På dig? Jag vet inte, han verkar inte ha någonting. Alltså. Ja, de är där i det huset. Han har ingenting. Okej, Leo, du får inte döda han. Okej. Nej. Jag råkade. Jag slog han exakt när du sa det. Det där var inte mitt fel. Okej, Leo, du får inte döda han. Stämmer det verkligen? Jag tror det stämmer. Ej, va? Det är en grabb här. Okej, jag tar han. Fan vad din jävel. Nice. Och vi har spelare här framför oss. Vart då? Bakom stenen. Oj. Jag hoppar ut. Åh, nu kör du. Dagar han 27. Jag tar så. Ej, en till.
Han är ett uppe. Nej. Let's go. Oja, han har RPG. Han har RPG. Förresten, jag tänker att vi ska göra det här lite officiellt, ni som kollar på dagens video. Nu på fredag så tänker jag att vi ska köra en livestream där ni tittare kan vinna kanske lite V-bucks eller liknande. Vi kör custom games på en livestream här på YouTube. Klockan 19.00 nu på fredag. Så tänker jag att jag går live och så kör vi kanske 1-2 timmar, 3 timmar, 4 timmar, jag vet inte riktigt. Men vi kommer starta 19.00 och så kör vi lite Fortnite tillsammans med er och så. Jag kanske spelar in lite YouTube-videos också. Så kom in här på YouTube 19.00 nu på fredag så ska vi köra lite förra content. Och sen får vi se, jag kanske börjar med streams varje fredag också. Vi får se hur många som kommer in idag, eller inte idag, nu på fredag men det kommer vara här på YouTube-kanalen. Hej folk... Nej, inte KS eller Leo. Nej, du driver. Jag råkar spilla, vet du, parking igen. Men inte jättemycket. Han är spelare. Vart då? Tror jag. Benny Fishy. Jävlar, han är bra han är. Jag breakar han 18 gånger 2. Vart är han? Jag sprayar om du bara försöker. Ja. Jag tar sidan om. Av väggen. Crack. Bara break han. Han är jättelåg. Nej, jag kan inte... Jag behöver reloada. Nej, Leo, inte mig du ska skjuta på. Fan, jag är död. Alltså Leo, han är typ dålig. Du måste... Snyggt! Pusha mig. Jag är på det, jag kommer. Eller, jag är inte nära dig alls. Aj, jag tar inte. Jag tror en pushar dig. Här, du ser, han är close. Du har inte vid ryggen. Ryggen? Här, under. Nu. 45 bit. Han är ett uppe. Knock. Ja, knock. Oh my, du får samt så hårt. Ja, får fett i skott. Ja, vi... Ja, vi försöker. Försöker. Oj. Han är där. Nej. Vilken grabb, kolla vart han gömmer sig. Frag 100. Åh, vi kan i luften. Det kommer tre spelare därifrån. Ja, de får vi ta. Nej, åt en NPC också. Oj, hela. Här inne är de. Hej, är ni kvar? Eller nej, alltså den är NPC. Är du på height? Ja. Cracked? Åh, han är cracked nu. Vart då? I boxen. Gileo, vi kan ha värsta advantage på de här. Gileo, jag går och pushar han där. Kommer du? Eller stanna här, Leo. Ska du verkligen pusha själv? Jag kan bli contestad. Blir du contestad? Ja. Kom till mig då. What? Alltså, den här hammaren, jag svär, den suger när man ska slå. Jag kommer. Vit! Knockad. Snyggt. Begin. Akta. Jag kommer. Jag tror vi kan breaka. Ja, vi gör det. Använd hammaren. Han får breakas. Snyggt. Döda. Oh my god. Snyggt. Jag fick båda. Fan. Hade du fått dem så hade du typ klarat kärlek. Ja, vänta. Nu är det 3 färs kvar. Jag måste få alla dem. Eller? Ja, jo, det är 3 färs kvar. Jag måste... Okej, Leo, jag måste gå ner på kör om jag ska... Jag låter dig, jag väntar där uppe. Du. Correct. Tack. Okej, 2 bench kvar, kom igen! Hej, de är close! Åh, de satt i väggen här! Här. Vart är de? De är lite där, den väggen. Undra. Vänta, jag tar dem här, kör.
Jag kan lyckas springa. Ja, där, du har. Jag låter dig, Okej, de är inte bra, jag kan ta dem. Nej, jag sköt ut mig själv i stormen. Lever du? Jag lever, Vart är de? Okej, en kvar i... Känner du nervositeten? Är det läskigt? Ja, faktiskt. Vart är han? Är det du som är på fight? Nej, jag är på fight. Sitter han nere. Jag tror han sitter där. Jag kommer inte döda, jag bara... Oj, vänta. Oh my god, du är så låg! Nej! Har du träffat honom eller något? Lite grann, men inte jättebra. Är han vit eller blå? Nej, blå. Nej, Leo! Du har vit, jag sprang down. Jag har noll mass dock. Där. Han kommer döda mig igen. Här, här, du har tagit! Ett! Yeah! Fick du han? Ja, jag fick han. Vem fick killen? Det var jag. Jävlar. Fick du killen? Ja, jag kan skicka pring på det. Okej, nice. Grattis. Bra spelat. Och min kamera dog igen. Va? Nej. Men då har jag dog den efter eller före? Okej, min kamera funkar tydligen inte för någon anledning. Jag löser det till nästa video. Inga problem. Men nu ser ni inte mig just nu. Jag hoppas det är lugnt. Men vi ska se hur många V-bucks är det som Proxy har vunnit. Upp till bevis. Upp till bevis. Det är... 480 V-bucks. Då är det jag gissar på. Applåder. Såg du min förra video eller? Yes, det gjorde jag. Okej, men vad vill du ha för 400 V-bucks? Ta den här warm-up. Yes, då giftar den till dig nu. Yes. Congratulations. Tack så mycket, Leo.